Hallå, välkomna ska vara till en ny video med mig, Jonte Boy. Idag så är det dags för en lite annorlunda video, en liten storytime, eftersom det har kört ihop sig lite på grund av att jag är ju fortfarande live. Ni hittar allting i beskrivningen om ni undrar kring det. Men ja, så det har varit lite ont om tid här nu till att fixa den här videon på denna söndagen. Det får bli en sån här liten storytime om ett stunt jag gjorde på engelska för länge sedan, men ja. Och egentligen ser det som ett lite failat stunt. Jag hade nog aldrig fått för mig att lägga ut det här på svenska. Men vi ska prata lite om det och ni ska få se det. Eftersom jag körde nämligen en drönare rakt in i ryggen som har en maxhastighet på 65 km i timmen. Har ni sett någon som är lyckligare än han här när man vet om att man ska köra en drönare rakt in i sig själv? All right, som sagt, den här videon så skulle vi ju testa ta en drönare som tyvärr hade gått sönder så att den funkar att köra och så vidare, men kameran var broken och försvunnen. Så det är därför vi använder oss av denna och en GoPro på den. Så tänkte vi att okej, då kan man ändå liksom använda den och göra något slags stunt. Och då började vi med att vi skulle göra tester på den, för jag tänkte att okej, då kan vi visa vad den gör för skada på dessa grejerna och så vidare och så vidare. För det som är hemskt med en drönare är ju att de propellerbladen är vassa som fan, så det blir liksom djupa sår. Men de syns ju knappt och då tänkte vi så här, ja men fan, vi kör sönder grejer så kanske det bygger upp någon slags effekt. Jesus Christ. Oh lord. All right. Jag tar kameran. Men här gick det jävligt illa också för att det var nära att drönaren slutade fungera. Jag tappade all kontroll på den och den bara flög rakt mot en damm. Bye! What happened? I know. Oh my lord! Oh my, my, oh my. Som ni ser så är jag inte jätteglad även fast jag lyckats rädda drönaren. Men det är för att ni inte har tummat upp den här videon, prenumererat på kanalen och blivit medlemmar om ni vill se lite behind the scenes. Nu så är det dags att smälla lite ballong. Sen här så känner jag mig skitcool med lysröret för att vi tänker så att detta kommer ju skvätta som fan med ett coolt lysrör när man spränger det med en drönare. Ja, det blir inte jättekul faktiskt om jag ska vara helt ärlig. Men det var läskigare på plats, helt ärligt. Det ser så jävla löjligt ut på video, det är därför det är typ som en fail video. Och jag skulle aldrig få för mig att typ lägga ut det på svenska när jag tittar på det nu. Jag bara känner så här, vad i helvete är det här egentligen? Men sen till grand finale så skulle jag köra in i mig själv. Och även här så är det liksom så jävla spännande. Man är nervös och jag ska liksom hålla i kontrollen och köra rakt in i mig själv. Och det är liksom, det är bara full gas framåt. Och allting gick skitbra. Vi filmade liksom i 180 bilder per sekund. Så det är liksom bra slow-mo och allting. Men skadan efter syns knappt liksom. Men jag kan säga att det gjorde så fruktansvärt irriterande ont. Det var irriterande smärta. För, alltså, skärsåren var så djupa liksom in i. Men de syns ju knappt. Detta är ett stunt som ser ut att vara ganska löjligt. Och så här, aha, det hände liksom ingenting. Det är inte så mycket effekt och så vidare. Men det var mycket värre att göra. I min värld så är det fail och det, ja, man bara, ja, nu då liksom. Perfekt. Nej. Det är den svåra. Ja. Fing i alla fall. Så här gör vi. Bilder med denna. Och tycker ni detta är bra så får ni absolut inte glömma att tumma upp den här videon. Lämna en kommentar på vad som kan bli bättre. Eller vad som helt enkelt är sämst bra.
om ni vill. Men tack som fan för att ni tittar på den här videon, så får ni ha det bäst. Tja då! Det ser helt sinnessjukt ut, så ut som att jag sitter gisslan här på riktigt. Bara, okay. Och så blåtiran med liksom. Alltså mitt öga höll på att trilla ut av en armbåge. Det är helt sjukt. Men det var spännande. Hade ni varit inne på livestreamen så hade ni sett det. Woof!